fiskat sedan jag kunde gå. Det här är en livsstil för mig. Det här har jag hållit på med i flera generationer. Så att för mig är det en helt naturlig sak. Jag fiskar ju 7 nätter i veckan. Men det är ju inte alltid lika fint väder som där idag. Det kan vara snöstorm och satig också. Och det blåser och det krånglar. Du kan inte ana på hur många sätt det kan krångla. Och det sista sättet att krångla på, det är inte uppfunnet ännu. Jag har fiskat här, i det här området har jag fiskat sedan 1962. Och vad det gäller gäddan så är det ju någonting helt katastrofalt. För nu får jag knappast någon gädda överhuvudtaget. Abborren har ju stått sig ganska bra tycker jag under åren. Men sen är det andra fiskarter som har försvunnit. Det är ju id och brax som jag fick oerhört mycket här förut. Men borta är de. Jag har inte fått en id eller brax på flera år nu. Och varför kan man ju fråga sig. Jag tror att till att börja med så är det då havsmiljön. Det tror jag är det avgörande för det hela. Att det är någonting i jävelskap som inte vi vet vad det är för någonting överhuvudtaget. Någonting som ännu är okänt tror jag. Man har ju fått bukt med PCB och DDT och sådana här grejer. Och det är ju värde, men sen är det en massa annat samtidigt. Strömmingen är ju en smärre katastrof för att det storskaliga fisket ligger och patrullerar här utanför och tar lekströmmingen som ska in i skärgården. Det tror jag är ett bekymmer. Det finns ingen lekströmming in i skärgården längre. Så för förut så om man lagade en sköte så kunde man ju få 100 kilo på den. Idag kan hända jag kan få 7-8 kilo på den om det går bra. Den skillnaden har det blivit på 10-15 år. Det är ett mycket stort bekymmer om det kommer att finnas någon fisk kvar att hålla på och jobba med. För sälar och skarvar, havets kvalitet, det sätter sina spår. Men sälar har ju alltid funnits. Ja, men inte här inne. De har hållits ute i sjön förr. De har blivit tama nu sen vi slutar skjuta på dem. Vi har ju hållit på med våran gårdsbutik har vi haft länge med rökt fisk och så vidare. Och sen hade vi trädgårdsbord stod här uppe. Och när folk hade köpt den här rökta siken av oss då satt de så ofta vid våra trädgårdsbord och käkade upp den. Och då sa vi just det, varför inte ge dem en potatis som bira till det där? Och på det viset vi började. Och det var ju vår dotter nu som var mer eller mindre stor för alltihopa det här. Hon har ju varit med och bygga upp det här från början. Och när hon bestämde sig för att hon skulle bli Möja troget och inte flytta härifrån. Då sa vi det, då ska du också ha ett året runt jobb. Kom det fan med en abborre. Vet en abborre för oss, den kan ju vara värd 150 kronor när den kommer på tallriken. En torsk så där en 1000 kronor kilot och så vidare och så vidare. Det är förädling och restaurang som är lösningen. För förut när vi var många fiskare, här på Möja var vi bara för 30 år sedan, 25-30 man. Då hade vi en fiskbåt som gick härifrån varje dag till fastlandet. Nu är vi en gubbe lite här och var i en vassrugg här och en vassrugg där va. Nu funkar inte det längre, nu måste vi ta hand om våran egen fisk. Och det är självförädling som är det som är den enda möjligheten, annars så går det inte. 7 dagar i veckan alltså? Ja, jag vet att jag har legat ute som längst utan uppehåll 105 nätter i rad. Vad säger frun?
Inte det ringaste. Om jag skulle stanna kvar hemma en kväll, då skulle de ringa efter ambulanshelikopter. Men hur känner du inför nästa generation då? Ja, det är värre det, ser du. Det är värre det. Det finns ingen fortsättning. Tyvärr. För jag håller väl inte i all evighet. Även om jag inte på något vis har planer på att sluta.